Hej! Nu är det snart dags igen för den digitala mittkampen. När ni ses hemma i patrull, men tillsammans med patruller ut över hela Ekumenia Mitt. Så träffas vi för en dag av utmaningar. Och man kan ju vinna ett fint vandringspris om man har tur. Alla får självklart diplom och kanske något mer pris, vem vet. Den 18 mars är det dags. Klockan 10-12 är det vi ses. Ni följer en livesändning, ni gör utmaningar. Vad ska vi göra då? Ja, lite ledtrådar kanske kommer här. Här är jag lite plåster. Bandage. Snöre. Kanske vi ska använda. Och en tandpetare. Och i år kommer det vara så att ni kommer att få en grej redan innan. Som vi vill att ni gör. Och ni måste göra den för att ni ska kunna klara sen er första utmaning. Så de ledare som anmäler er kommer att få den här utmaningen skickad. Så att ni någon vecka innan kan göra den tillsammans. Se till att gå in och anmäla er. Det har redan trillat in en del anmälningar. Det är fantastiskt roligt. Så ses vi digitalt den 18 mars. Ha det så bra. Hej då!